vi vidare med uppgift 10. Som lyder: Timo och Pedro har fått i uppgift att lösa följande problem utan räknare. Primitiva f av x är lika med x plus 2 inom parentes, x minus 2 inom parentes, upphöjt till 3. Och det är alltså den primitiva funktionen till f av x som är 4, x plus 1 inom parentes, x minus 2 inom parentes, upphöjt till 2. Och nu ska vi beräkna den här integralen, x plus 2, x minus 2, dx. Timo säger att han först tänker utveckla detta och sedan beräkna integralen. Men Pedro påstår att det finns ett snabbare sätt att lösa uppgiften. Och det har han ju rätt i. För att räkna den här integralen så behöver vi ta fram den primitiva funktionen. Och den här liknar ju rätt så mycket denna. För tvåan har jag missat där. De liknar ju rätt så mycket varandra. Det är bara fyran där i början som skiljer. Och denna har vi fått den primitiva funktionen på här uppe. Så att vi kan helt enkelt plocka den direkt. En fjärdedel av denna, det vill säga en fjärdedel av den primitiva. Då har vi x plus 2, x minus 2, 3 dx. Från minus 2 till 3, som är våra värden. Här har vi alltså ställt upp den primitiva för a. Och i b ska vi beräkna, och jag kommer att välja att använda den här som går lite snabbare än att behöva utveckla detta. Och då sätter vi helt enkelt in integralens värden. Och här gäller det att få rätt på parenteserna. En fjärdedel börjar vi med. Sen har vi 3 plus 2. 3 minus 2. Och sen så sätter vi minus 2. Plus 2. Minus 2, minus 2. Och sen så jobbar vi vidare med detta. En fjärdedel står kvar. 3 plus 2 är 5. 3 minus 2, det är ju 1. Och minus 2 plus 2 är ju 0. Och 0 gånger 4 blir ju fortfarande 0. Så den kan vi strunta i. Kvar har vi alltså en fjärdedel gånger 5, som är 5 fjärdedelar. Och då har vi svaret på uppgift 10.